Hej allihopa! Jag såg nu när jag redigerade denna flyttvloggen, denna tvåan, att den blev inte jättelång och jag pratade inte jättemycket och jag hade liksom inget så hej, utan allting började direkt. Så jag tänkte bara att jag skulle säga hej och jag hoppas att ni tycker om de här flyttvloggarna. Nästa som kommer, nummer 3, den kan bli rätt lång, och 4:an med. Så det är några flyttvloggar kvar att gå igenom. Men jag hoppas att ni tycker om dem i alla fall. Ni får jättegärna klicka på tummen upp om ni gör det. Och kommentera jättegärna om ni tycker att de är bra. Om det är någonting jag ska ändra på eller vad. För jag har inte gjort några flyttvloggar innan. Men jag hoppas i alla fall de blir bra. Men nu startar vi denna. Ja, det spelar. Det spelar då. Det är också ett roligt spel. Vi började ju med att alltså spelen var här nere. Jag vet inte hur mycket, men dumma dörr. Alltså ni såg ju lite att vi höll på och sortera spelen, för de här uppe, det är de som jag spelar minst. Sen de är de jag spelar mest. Här är pussel. Här är min pärlplattehylla, eller pärlhylla. Och sen här har jag Loomis-hyllan. Så det är så här det ser ut i mitt skåp just nu. Nu har vi också flyttat in den här. Och de här, det är där jag har kläder i de här. Thank you.
fixat detta. Så här längst ner har jag limpistol, en låda, lite garn och lite så här. Här i denna har jag liksom pennor, pennvässare, lim, tejp, suddigummi, mer penna, alla pennskrin. Här har jag min sjukhuslåda, alltså typ allting jag har fått när jag varit på sjukhus och sånt här. Och sen, ja, har jag lite allt möjligt.